Ja, de här sista dagarna på året så är det lågtrycken som styr vädret, så det är rätt så ostadigt väder. Vi har nederbördsområden som kommer att vandra norrut över landet. Ser vi just nu så är det ju riktigt kallt upp över norra Norrland. Vi har riktigt kall luft här, lite mildare i söder med plusgrader. Och så ser vi här att kallluften sträcker sig en bra bit ner över Europa, och just den här kallluftstungan kommer nu de närmsta dagarna att vandra österut, och så ser vi fortfarande befinner sig i Sverige i, ja, till största delen kallt. Lite mildare framåt nyår möjligen i de södra delarna. Men det är ju några dagar kvar. Och just nu mycket snöande och olyckor har rapporterats om, bland annat i Sundsvallstrakten. Ja, det kan vara besvärligt på vägarna. Vi hade ett snöfallsområde som drog upp igår, och det har snöat kraftigt på sina håll nu under natten. Det finns en del platser, bland annat Idre, vid 3 decimeter nysnö till exempel. Och det fortsätter att snöa på här södra Norrland och en bit norrut. Så Västerbotten, Västernorrlands län och delar av Jämtlands län så kan vi nu få 5-10 centimeter under förmiddagen. Det är också rätt så blåsigt med byvind, men både vinden och snöfallet kommer att mattas av nu efterhand under dagen. Söderut, milt, plusgrader omkring 5. Och i norr, ja, där är det kallt som vi pratar om, omkring minus 15, men det kan vara några grader kallare på en del håll. Ser vi vidare sen till imorgon, ja, då har vi nästa nederbördsområde som drar in. Det börjar med regn ner över Götaland, men in över Svealand så får vi inslag av snö eller blötsnö. Och sen så kommer även det här snöfallsområdet att vandra norrut. Och till fredag så hittar vi det över mellersta och norra Norrland. Kan vara så ändå att solen kikar fram här och där nu de kommande dagarna, främst då i de södra delarna skulle jag väl säga, men det är allmänt rätt så grått. Och när vi närmar oss helgen, ja, då har snöfallet dragit vidare bort till lördagen i alla fall. Och under dagen så är det väl ändå till största delen uppehållsväder. Liknande situation temperaturmässigt, kallt norra Norrland och plusgrader i söder. Men så har vi ett nytt lågtryck som närmar sig med både regn och snö. Då ser det ut som att vi får snöfall även här i de södra delarna av landet, främst då egentligen sydsvenska höglandet. Här ser vi då klockan 13.00, men hur blir 12-slaget? Ja, då kan vi inte hålla oss längre. Nej, eller hur? Det är ju ändå det som är det viktiga när raketerna ska upp kanske. Mulet på de allra flesta håll. Möjligen att det ändå spricker upp över Skåne. Lite Norrlandskusten också, va? Lite, ja. Kanske Västerbotten, Ångermanland. Men överlag så är det mestadels mulet, och vi har också en del nederbörd som faller från de här molnen. Snöfall då i norr och även då över sydsvenska högland. Det kan finnas lite regninslag. Men alltså ingen topphimmel med andra ord för de som vill se just då fyrverkerier vid tolvslaget? Nej, så som prognosen ser ut nu så är det mulet väder. Och sen har vi den stora pizzaätardagen då. Ja, men det ser faktiskt ut att vara pizzaväder. I alla fall här i söder. Regnigt, grått, har en del snöinslag. Kanske att det ändå blir en del revor i molntäcket längre norrut. Mm, så ta på er regnjackan då när man går ut och köper kalsonen. Lite så i alla fall i söder. Okej, tack så mycket Sofia. Om 5 dagar så gäller det alltså. Då är det nyårsafton. Gråmulet alltså på himlen. Men vi tar väl med oss ändå ett färgsprakande humör åtminstone in i det nya året.